Gustafsson, styrning försöker från Connolly. Kinnemin till Hardegård, i mål! Det kvitterar till 1-1. Här får Luleå utdelning med 2:20 kvar. Marcus Hardegård. Gustafsson, Pasic, retur, i mål! Det är Kinnemin som är där. Det är kvitterat till 2-2. Andreasson här framför kassan. HL innan också, men ofta är det så när man kommer tillbaka när man... Den kommer Luleå. Och träffar på returen! Där är reduceringen. Där är den. Den kommer snabbt efter 2-0. Starkt utan Luleå. Det är Pirtjärvi. Och viktigt för Luleå att få den här reduceringen så snabbt. Vi ser på precis. Tas upp igen alltså. Ja, vad snyggt. Kolla på Nemin, han som tar sig loss och skjuter i mål. Det är 2-2. Luleå är i kapp. Och det är såklart Nieminen. Svår höjd för målvakten. Ta in med pucken. Magwood, ja. Har hon på lager då? Måste överlista här. Ja, hon rör så där. Hon drar till och då har hon gett Luleå en jättechans. Lycka mot LHC den här säsongen. Alltså vidare. Luleå vinner igen. Ja, då gör Nieminen på det här sättet. Nieminen stänker dit med backhand och det är väl det här vi har väntat på. Vi måste få se ett mål oavsett vem det är som gör. Stänga Nordins väg framåt. Det kommer ytterligare och då är det Pejsova som hittar luckan på Boman. 2-0 ledningen. En härlig kostplatsning. Här kommer Nordin. Nordin stänker in 3-0 och då, ja, frågan är om det där... ...är inte helt obekväm i att plocka ut Ida Boma. Här är det mål! Och det är Linnea Johansson som bökar och stökar och trycker.